er glatt, god morgon, god morgon i kör. Nu är vi i skolan och vi har dans. Och nu kommer våran låt. Där är Lin. I come back to the school. Lin har fått presenterna som Alex köpte till henne. Är du glad, Lin? Ja. Vad härligt. Hon fick en så här face palett med rouge, highlighter och bronzer och en parfym. Och jag har inte hunnit köpa någonting och inte kunnat köpa någonting för att jag är punk. Thank you so much. No money, no present. Men ja. Jag är glad att det finns. Jag har precis gråtit för att det var sista danslektionen nu då tydligen. Du bara fick veta på det. Du fick veta det så här, hon bara, ah, bara så nu, det här var sista danslektionen. Jag känner mig speechless. Just det, Marie måste få sin tröja. Jag måste lämna tillbaka. Nu sitter vi i matsalen och har ätit. Jag är klar. Lin fick en Loka för hon har fyllt år. Jag vill gärna förklara lite också. Janne hämtar en washmint till mig. Kommer hon där? She coming. Lol. En liten sohär i sin. Jenny, go to the school to get me a rubber snodd. Hon har hämtat en hårsnodd till mig. Hon har hämtat en hårsnodd till mig. Tack. Hon ville gå. Jenny, come back. Jenny, come back. Nu ska jag ha sång. Och jag är typ lite sen, men de har säkert inte gått ut än, de som har nu, så att, ja. Here comes the sun. Alltså jag väntade ju på att Moa skulle gå förbi, men hon kom ju aldrig. Hon är ju 29. Ja, men alltså jag menar gå förbi där ur borta. Jaha. She didn't. Nu så sitter jag och redigerar videon. Från igår, som skulle ha kommit upp 12 idag, men det kommer upp 6 idag istället. Jag pluggar med henne. Och sen ska vi hem till mig och grilla. Ja, eller Johan grillar, vi ska bara äta. Men ändå, det är nice. Ja, så nu ska jag fortsätta redigera så att den här faktiskt kommer upp klockan 6. Sorry guys if I fail you. Hej Carl. Jag är Jennys favoritlärare. Ja, nu äter vi. Mamma och Johan har grillat. Ja. Saga sig till att jag får filma på din för det är så mycket så här fräscht ut för då sallad. Mums. Mm. Har vi ingen bea? Nej. Vad är det här för personer? Den är jättegod. Nu är klockan, vad är klockan? 20:09. Typ. Och nu ska vi gå till stan. Att Hjalmar ska åka hem. Ja. Och Alex och Sebbe kommer och ska sova hos mig. Vi tog med hundarna. För att det är liksom multitasking for the win. Du ser alltid så jävla deprimerad ut i bakgrunden, du bara. Ja, men hej. Nu går vi. Who's here? Åh, oh, Sebbe då. Åh, Sebbe då. Men kolla vad som kom! Jag skojar. Yay! För vi börjar halv två imorgon. Hold up. Hold up.
Och Max är livrädd. Så jag får hålla honom. Men Alex har Bonita. Yay. Nu är klockan 11:30 och vi ska gå och lägga oss. Jag ska göra klart en sak i skolan och så ska jag skicka in den. Ja. Där ligger Sebbe. Men godnatt. Godnatt. I'm so fresh you can suck my nuts.